Ja, nu är vi fan på väg till Lina. Just Lina. Ska jag ringa? Vem är Lina? Varför sa du inte att du skulle hoppa av? För? Men här kan du också hoppa av. Jag ska hoppa av. Men du, det är du som ska gå av. Du är chef i Stockholm. Nej, fast man kan... Eller... De kan ju hoppa av, men det är längre bort att gå. Alltså, får hoppa av med Niklas. Det är bussarna. Tågen går inte tillbaka. Nej, eller så gör jag inte det. Den gör jag på morgonen, så... Är det här sist på tuben? Ja, 38. Och hon är... 52. Ja, men var är vi? Var är vi? Och Doris! Hallå! Hallå! Visa jacken, vad ser du? Kom. Tagga då! Gå in på YouTube, skriv 87. Hej! Det är klart att jag är taggad med den här jävla bilden.